Finsk minister, väst blir allt tröttare på kriget. Västländer blir allt tröttare på att stötta Ukraina i kriget. Varnar Finlands utrikesminister Elina Valtonen enligt Financial Times. Konflikten i Mellanöstern har tagit allt mer uppmärksamhet och resurser i anspråk. Säger hon i bland annat dominerade ämnet när FNs generalförsamling sammanträdde förra månaden. Valtonen uppmanar sina kollegor i väst att stå fast i stödet till Ukraina. Kriget är visserligen sammankopplat med Mellanösternkrisen, säger hon, men tillägger, e för oss europeer är det viktigt att förstå att om vi tillåter Ryssland att vinna i Ukraina betyder det slutet för vår trovärdiga avskräckningsförmåga. Lagrådet kritiserar regeringsförslag hårt. Lagrådet kritiserar flera delar av regeringens förslag om att myndigheter, kommuner och skolor ska tvingas dela information med polisen för att bättre kunna bekämpa brott. Delar av det avstyrks. Rapporterar alltinget och Ekot. Lagrådet anser att regeringen har tagit fram förslagen på ett sätt som inte stämmer överens med kraven i regeringsformen. En av Sveriges grundlagar. Det duger inte eller som rådet skriver i sitt yttrande, framstår inte som tillfredsställande. Särskilt inte med tanke på att förslaget är ett nytt inslag i svensk förvaltningstradition vars konsekvenser är svåra att överblicka. Lagrådet och andra berörda har inte getts rimlig tid att komma med synpunkter, är en invändning. Lagrådet säger nej till att vissa myndigheter Kommuner och regioner och rektorer på skolor ska vara skyldiga att även på eget initiativ, inte enbart på begäran, lämna uppgifter till polisen. Det innebär att de ska göra en bedömning om en uppgift är intressant som polisen är satt att göra. En handläggare på en kommun, till exempel, kan rimligen inte veta om polisen alls är intresserad av en uppgift. Resonerar Lagrådet. När justitieminister Gunnar Strömmer presenterade de förslag lagrådet nu har gått igenom sade han att de var nödvändiga i kampen mot brott. Vi vill se ett skifte där huvudregeln blir att dela information och inte att hålla inne information. Sade Strömmer Explosion i Stockholm, enorm smäll. Flera personer har larmat till polisen efter att ha hört höga smällar i södra Stockholm. Ärendet hanteras som allmänfarlig ödeläggelse. Polisen har larmat som en hög smäll i Gubbängen i södra Stockholm. Vilket Aftonbladet var först med att rapportera om. Det är något som exploderat i Gubbängen. Men vad vet jag inte, säger Daniel Wikdal vid polisen. Enligt uppgifter till Nyheter 24 är ambulans, brandkår och polis på plats. Polisen söker gärningspersoner. Ett stort antal personer ska ha ringt in om att de hört smällar. Nu handlar det om att säkra brottsplatsen och vittnen samt söka efter eventuella gärningspersoner. Säger Daniel Wikdal. Det finns i nuläget inga uppgifter om att någon skadats. Explosionen ska ha skett vid en port till ett flerfamiljshus, enligt Aftonbladet. Det var en enorm smäll. Mina fönster skakade, säger en boende i området till tidningen. Tunnelbanan avstängd. Ärendet hanteras som allmänfarlig ödeläggelse. Larmet kom vid 20.56 på tisdagen. Enligt SLS hemsida stannar inte tunnelbanetågen vid Gubbängens station. Socialdemokraterna vänder om anonyma vittnen. Gör det som krävs. Socialdemokraterna har tidigare varit emot att vittnen i rättsfall ska få vara anonyma. Men nu meddelar partiets nya rättspolitiska talesperson Teresa Carvalho att partiet kommer rösta ja till regeringens förslag. Vi är beredda att göra det som krävs, så länge det är rättssäkert och träffsäkert. Vi bedömer att med de justeringar som gjorts väger skälen för att säga ja tyngre än att säga nej. Säger hon till Expressen. Beslutet att rösta ja till förslaget togs i riksdagsgruppen på tisdagen. Carvalho säger att partiet även kommer att lägga en följdmotion med förslag om ett starkare. Vittnesskydd och att lagen om anonyma vittnen ska utvärderas efter en tid.